Välkomna ska ni vara till Frihetsnytt! Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Det händer saker hela tiden runt om i omvärlden som vi på Frihetsnytt försöker bevaka och hålla er tittare uppdaterade om. Två saker som äger rum i närtid. Det är dels EU-valet den 9 juni och sen har vi också riksdagsomröstningen om det så kallade försvarsavtalet med USA och det är det som vi kommer att prata om idag. Och med oss för att tala om detta har vi en person som knappast är obekant för er tittare, nämligen Roger Ristoff. Varmt välkommen! Tack ska du Det känns mer som att det är lättare att tala om vad du inte har gjort snarare än att gå igenom vad du har gjort. Du har varit riksdagsledamot för Sverigedemokraterna, du har suttit i försvarsutskottet i riksdagen och du har varit yrkesmilitär. Och nu, eller yrkesofficer till och med. Och numera så är du aspirerande EU-parlamentariker för Alternativ för Sverige. Så vi får se om du kommer skickas iväg till Bryssel från Stockholm i sommar. Och du st står ju med på vad heter den, vallistan för Alternativ för Sverige. Kan du berätta lite för snabbt först och främst varför EU-valet är viktigt att ställa upp i och driva? Ja det kan jag göra. Det finns ju det finns ju så mycket att berätta om. Men man kan ju. Det viktigaste är ju att det, vi måste nu måste vara stopp på eh, nuvarande politiker i riksdagen och även de som sitter i EU. Att hela tiden. Acceptera helt enkelt att vi flyttar över mer och mer bestämmande till EU. Lagar, regleringar och eh, allt ifrån detaljer, små detaljer som att man ska lägga sig i om, om du ska vara 16 år eller 15 år för att köra A-traktorer. Hur skogsnäringen ska skötas i Sverige. Hur isoleringen på hus ska vara. Det här är ingenting som de har med att göra överhuvudtaget. Och eh, jag tror att alla är med på att EU har utvecklat sin riktning som en liten klick som styrs mer eller mindre, eller går hand i hand med globalisterna. Deras intressen går före. Och själva nationalstaten, till exempel Sverige, det har man inte särskilt mycket till övers för. Vi betalar och vi betalar som lydiga Lackeyer även i det här fallet. Och nu har vi nått till vägs ände. Det här går inte längre. Och vi måste börja. och i Vår uppfattning är att vi måste lämna EU. Det här har ingenting med den organisation som vi en gång till gick in i, om fria rörligheten och, och så vidare. Den frågan kommer vi att komma tillbaka till lite senare när vi diskuterar Swexit. Men jag tänker också fråga, undra, undra också över, vad vill alternativ för Sverige i allmänhet och du som politiker i synnerhet driva i EU-parlamentet och i EU-valet? Jag vill ju driva då naturligtvis utträdet och det måste ju ske med noggrann planering och vi kan också lära oss ifrån misstagen som Nigel Farage gjorde som Storbritannien gjorde eh, utredet, Där har vi en hel del godbit att hämta hem. Det kommer ju ta tid det här. Men det kommer att gå och det är absolut nödvändigt. Vi ska också driva frågor om att det finns partier runt om i Europa som också har tröttnat på EU och den här eliten som styr det här. Så att driva den frågan är ju för alla AFS medlemmar i och framförallt i EU-parlamentet den överskuggande frågan. Parallellt med det här så vill jag också göra uppmärksam på att det pågår nu krafter för att skapa en egen EU-armé. Det finns krafter som ska skapa försvarsfonder, försvarsskatter och överlämna till EU att fatta de här besluten. Det här duger inte längre. Så att vi, vi måste vara uppmärksamma på att EU är på väg att skaffa sig en stor och egenstyrd försvarsmakt som kommer gå hand i hand med NATO. Det här är ett målsättning för dem. Man rättar inte på locket. Vi har ju variga pressen i Sverige. De säger ju ingenting. Men vi uppmärksammar det här och vi är väl insatta där. Det. det är också en mycket, mycket viktig fråga för, för Sverige. Nu får det vara nog med det här. Och det, de två frågorna är för mig väldigt viktiga. Sen är det ju betalningarna, våra EU-avgifter, hela migrationen. Att sätta stopp för det här. Inte som Sverigedemokraterna gå med på de här delarna och tycka att det är bra. Vi måste säga nej. Får jag bara göra en utvikning? Självklart. Jag tycker ju att till exempel då Charlie Weimers. Jag tycker han är en duktig EU-parlamentariker. Det tycker jag faktiskt. Men han är ju styrt av partiledningen SD som inte vill lämna EU. Och han är ju också tvingad att gå med på de här. Stölleproverna som man fattar, Ursula von der Leyen och det här gänget som sitter här. Man måste ju säga, han måste ju gå med på det som partiledningen vill. Och det är ja till migration, enligt vad jag har bestämt. Det säger vi stopp och belägg. Det här är ingen fråga som ska gå utanför Sverige att bestämma om. Fråga efter fråga måste vi ta tillbaka, samtidigt som vi driver utredet Och jag tror personligen, jag är övertygad om att bara det att stå i kammaren och tala om för de här herrarna och kvinnorna vad vi tycker om dem och deras sätt att hantera pengar och överstatligheten och eliten och driva utredet. Det kommer få dem att bli mer och mer osäkra på och kanske vi kan inledningsvis även bromsa den här utvecklingen. Och framförallt blir vi säkert fler partier som kommer in. De här är viktigt. Starta upp det här nu så att de får en tankeställare. Länder kan vara på väg att gå ur det här eller protestera mot det här. Och det, det tror jag är de absolut viktigaste frågorna vi har. Innan vi går vidare till nästa fråga som jag hade så vill jag ändå följa upp lite om din varning för att de håller på och planerar för en EU-armé. Oh. Vad skulle det innebära för de enskilda ländernas försvarsmakter? Hur mycket alltså, skulle man behöva avsätta i olika former av resurser till EU? Vilka soldater och värnpliktiga skulle skickas till EU? Och hur suveränt skulle Sverige vara i att besluta om sina egna militära angelägenheter? I och med att vi är nu är medlemmar i, i NATO så är vi ju redan begränsade i det här. Och glöm inte bort då att Sverige satsar nu och prioriterar inte det svenska försvaret att försvara Sverige i Sverige. Utan de två första brigaderna nu ska NATO-anpassas. Varför gör man en NATO-anpassning? Varför är det mer prioriterat än att se till att de här brigaderna vi nu får, vi har ju två snart, är proffs på att försvara Sverige i Sverige. Jag säger inte att de är odugliga till att försvara Sverige bara för att de är NATO-anpassade. Men det blir ju då en skillnad på att, att göra den anpassningen som en prioritering. Med utrustningar och kopplingar, ordemässigt och så vidare. Det är en kommandostruktur också som man ska anpassa dem efter? Självklart. Och det här är ju också ett led i att de måste kunna skickas utomlands, krigsförbanden. I de här NATO-anpassade brigaderna. Men det, det här ställer inte vi upp på. AF ställer inte upp på det här. Vi ska utbilda duktiga soldater, bra krigsförband, vi ska öva, vi ska försvara Sverige. Och min personliga uppfattning är att vi även ska vara beredda att försvara Finland, det är ett broderland till oss enligt min uppfattning. Så är det. Ja. Men som sagt det är alltså EU-armén och så, hur, hur, finns det något prat om hur den skulle vara strukturerad och så? Ja, den information jag har då, att man, det, man diskuterar ju det här. Man försöker hitta då ett förslag att lägga fram hur det här skulle kunna byggas upp. En av skälen till det här det är att man är, är orolig för eller tror sig få signaler dels ifrån USA att vi inte är beredda längre att ha... Man har inte säkert mycket folk, men allt de här stående förbanden runt om kostar oerhört mycket pengar för USA. Ni måste ta större ansvar. Antingen betalar ni de här delarna genom att höja er försvarsbudget och den har ju legat då på 2 utav BNP om man sagt. Vilket inte alla länder. Eh, rödja, eh, ja, når inte det 2 målet. Sverige har ju kastat in 2 miljarder. Det kan vi återkomma till. Det höjer inte vår försvarsförmåga. Det är en påse pengar. Titta vad duktiga vi är. Va. Men eh, så att när man bygger upp en sån här struktur då. Parallellt med, med Nato. Det innebär då att man litar inte riktigt på Nato. Hur ska man komma till Europa? Men vilka soldater ska hit? Hur ska det gå till? Och det börjar man ju förstå nu att det jag, det jag har sagt och många andra. Hur spelar man upp en händelse? Som om Sverige skulle bli angripet. Att man skulle kunna komma hit med soldater från andra länder. Jag menar, vilket scenario har man då? Ja, det skulle bli begripligt om en angripare lovar när vi ska bara anfalla Sverige så ni kan skicka hit allt vad ni har för att hjälpa Sverige. Eller också så är det ju ett storkrig med många länder inblandade. Och vilka möjligheter har vi då att få trupp till Sverige? Den är oerhört mycket begränsad. Bygger vi då en EU-armé som kommer då innehålla vissa stående förband, ja då finns det ju en viss reaktionsförmåga hos de här förbanden. Och det skulle då parallellt med USAs NATO-strukturen kunna vara de här idéerna som jag får till mig att man arbetar med. Det här måste vi stoppa. Absolut tvärstopp. Därför är det en viktig fråga som inte alla, och inte heller jag, är tillräckligt insatta i. Men jag är tillräckligt mycket insatt för att se faran i det här. Jag ser arbetet som pågår. Och det sätter vi stopp för. Du har ju en väldigt lång erfarenhet och du har mycket kunskap inom många olika områden, vilket vi ju nu har sett här. Och hur kommer det här att kunna användas om du kommer in i EU-parlamentet? Hur kommer du använda dina kunskaper och erfarenheter på bästa sätt? Ja, dels kommer jag ju att berätta om de här sakerna så att det blir känt för många andra och kunna diskutera det här, kräva svar för dem. Var ligger han? Var, hur långt har ni kommit i de här processerna? Förnekar ni det här? Och stå och tala om för dem att man är, har betydligt mer kunskaper om det här, som de mörkar hela tiden. Och de här, det här behöver man veta. Och sen ständigt påminna om deras eh, ska vi säga, elitgrupp, med von der Leyen i spetsen. Kopplingarna till globalistföretagen och alla de här delarna. Oavsett om det gäller bluff, bluffen med vacciner, PCA-tester och annat. Så mata det här ständigt och hela tiden komma fram till att vi behöver lämna det här och det här partiet är ju det enda partiet egentligen som har ett program för det här. Och när vi börjar kalla Svexit, det, var, det är ju kopplat till AFS. Nu finns det också andra partier eller, som kallar sig för Svexit och jag har inga problem med det. Men man får inte förväxla det här. Vårat utträde är baserat på en rad eh, olika åtgärder. och Jag har nämnt några här nu vad vi ska arbeta för. Och vi arbetar till skillnad från många andra partier tillsammans med andra partier i olika länder. Och Gustav Kassestrand partiledaren för AFS, har ju nu på olika resor besökt de här. Skapar kontakter, behåller kontakter, utvecklar kontakter. Det här blir ganska brett. Det blir en stor tyngd i det här. Och det är ett ta skälen till att man, Vill man verkligen ha en förändring, vill man ha ett utträde, så ska man rösta på AFS. Om man röstar på mig eller inte, men rösta in AFS. Det är så oerhört viktigt. och Jag hoppas verkligen att man gör det. här. Va. Jag ska bara vilja följa upp det du pratade om. andra partier som ni samarbetar med. Skulle du kunna nämna några partier som ni har de här kontakterna med? Jag vet inte om, om hur långt man har kommit med de här kontakterna. Men Jag ska i alla fall göra en kontroll på att det är officiellt ja. i de här senaste kontakterna Gustav Kasselstrand har haft med flera andra länder. Jag tror att det är helt öppet och deklarerat det här. Men jag vill bara göra en sista kontroll. Att man har kommit så långt så att det här samarbetet som man diskuterar är offentligt. Mm. Nu, är det om man avvaktar själva, att gå ut med det här tillsammans och gemensamt. Så att det inte jag går det här med den information jag har. Men jag är beredd att återkomma imorgon med svaren efter att ha ringt och kontrollerat. Är det här officiellt nu? De här samarbeten, diskussionerna som man har med andra partier och andra länder. Då har vi någonting att se fram emot då i sådana fall. Ja absolut. Jag tänkte att vi ska ta och följa upp tråden också om svexit mm. Och det är ju någonting som börjar bli mer och mer etablerat hos gemene man. Mm. Jag tycker man stöter på det ordet återkommande i etablerad media till och med. SVT rapporterar om att Vänsterpartiet talar om svexit. Den här nya partiet Folklistan med Sara Skyttedal och Jan Emanuel, de berör swexitfrågan. Hur upplever du alltså, har det blivit någon ökning och så att folk har blivit mer öppna för att lämna EU än tidigare? Ja, man, det tycker jag nog att man, man, man gör ju det, här, men samtidigt då så, du, du nämnde då <coughs> Skyttedal och Emanuelsson. Ja, men om du lyssnar på vad de säger, så säger de ju inte att vi ska lämna EU. Man säger ju precis som Sverigedemokraterna, man ska förändra EU inifrån. Och vi ska minsann driva det här och vi ska, vi ska ta tillbaka makten. Det går inte. Du kan inte förändra EU inifrån. Därför att du, har, du går ju med på de här i slutändan, så blir du ju nedröstad. Sverige har ju ingenting att säga till om, om du ska försöka förändra inifrån. Men det största hotet du kan göra, det är ju att på riktigt, med ett olägga program, och kompetens i de olika frågorna driva ett utträde och ha partiledningen bakom dig. Va? En enighet. Va? Och det har, då har du ju AFS. Vi har ett program för det här. Sverigedemokraterna vill ju inte lämna EU. Och det nya partiet med Skyttedalen vill ju inte lämna EU. Vänsterpartiet, ja. En de del. De kommer med dubbla budskap. Ja, lite där. En del vill ju lämna, en del vill vara kvar, förändra inifrån. Det går inte att förändra inifrån. Jag har ju suttit i riksdagen nu i åtta år. Va? Eh, och hör så många gånger vi ska förändra. Tänk vad många gånger jag suttit och lyssnat, haft papper framför mig. där man Direktiv från, från EU om små saker Som egentligen, enligt överenskommelser, ska kunna fattas i Sverige. Subsidiaritetsprincipen. Vilket då säger att beslut ska fattas på eh, lägsta nivån, lägsta möjliga nivån. Men det är ju bara bullshit. Och det blir ju ingenting med det, nej men det, det gäller inte. Och det kan vara avtraktorer som jag nämnde nyss, det är bara en, en del i det hela. Men det är väldigt belysande för vilken detalj man vill styra i. Va? Sverige duger inte till att själv fatta beslut om vilken gräns man ska ha. Va? Det, och det här är ju bara ett exempel på att man struntar i subsidiaritetsprincipen där man ska kunna fatta besluten på den lägsta nivån. Men det skickar man i. Proportionalitetsprincipen struntar man i. Utan EU skickar direktiv och Sveriges regering säger ja. Och så viftar man lite grann i protestflaggor där nere. Men partierna bestämmer. Och alla partierna som nu sitter här i riksdagen vill ju vara kvar och protesterar. Litegrann. Det går inte längre. Vi måste ta tillbaka makten lagar, förordningar till Sverige och svenskarna. De som vi har arbetat så många år för, som är djupt rotade i vår själ att själva bestämma vilka lagar vi vill foga oss efter och hur vi, vilken kultur vi vill driva i det här landet. Nationalstaten Sverige är viktig för AFS. Men det är den inte för EU. Nej. Jag, tänkte, jag är lite nyfiken på, alltså, ser ni något alternativ till EU som skulle vara betydligt bättre för nationalstaterna, men ändå någon form av EU-samarbete? Du har ju gått igenom här nu att EU inte går att förändra inifrån. Eh, innebär det här i sådana fall att det skulle vara något som, att det behöver rivas ner och att man ska bygga upp någonting på nytt? Jag, tyck, jag tror ju naturligtvis på en frihandel. Mm. Och att man i, inom ramen för frihandelsavtal med olika länder, de avtalen kan man mycket väl träffa utanför EU. Och det, vi säljer och köper. och Länder som exporterar till Sverige vill naturligtvis fortsätta exportera till oss. Och Vi exporterar ju våra varor till andra länder. Det vill ju de också ha. Det finns ju ingen konfrontation mellan oss och andra länder. Och jag vill så Där finns alla möjligheter att gå tillbaka till handel och frihandel utan EU som styr hit och dit och runt omkring. Däremot så tycker jag ju att man kan mycket väl utveckla samarbete med polisen för att bekämpa brottslighet, grov brottslighet och så vidare. Det kan man väl göra utan EU. Det är bara att göra avtal och överenskommelser mellan avtalen. Tullen i Sverige kontrollerar och så vidare och så vidare. Och så säger man fri rörlighet, jaha. Men när jag växte upp, då var vi fri rörlighet också. Vi åkte genom Östtyskland väg med tåg som visiteras. Vad fick vi göra då? Visa upp pass. Flög vi till Spanien, Frankrike eller vad vi nu flög när jag växte upp. Då visar du pass. Och det gör du idag. Glöm inte passet står det, eller hur? Mm. Ja, men vad är skillnaden då? Du måste ha passet med Du ska visa upp det här. Att du är medborgare och allting. Ja, precis. Ja. Så att jag menar, vadå fri rörlighet? Ja, för varor och tjänster. Mm. Nej, det är ingen fri rörlighet, utan det är som EU bestämmer. Jag vill ju träffa ett avtal med att de olika länderna. Och de avtalen kan ju se olika ut. Det är vi två. Säljare och köpare som bestämmer avtalet. Och förhandlar med detta. Det här sköter företagen alldeles utmärkt. Och det finns även organisationer som vi frivilligt vill vara med i. I svenska. Som är duktiga på de här handelsavtalen och så vidare. Men avtalen. Titta på Storbritannien. Det sjönk ju inte som en sten Nej. som man sa. De påstår nej. det till och från fortfarande än idag. Ja, det, kommer, det här kommer bli, de kommer krascha hit och dit. Det var bara skitsnack som vanligt. Sen har de en stor invandring och annat, men det bestämmer ju själva. De har rätt att säga nej. Sverige säger ju inte nej. Det fortsätter så vanligt. Vi har ju sagt ja mm. till deras migrationsavtal. Ja, men vi kan säga nej, sa någon. Ja visst, ska du betala 200 000 varje gång du säger nej till en migrant. Det här funkar inte va. Och, så att. Det finns alla möjligheter att göra bra affärer. Ja. Och nu kom du in egentligen på den här nya migrationspakten som EU i igenom förra veckan. Mm. Vad är dina tankar om den? Ja, det är helt vansinnigt. Va? Ja. Och det, det är också, du ser ju själv, det är ett skäl till att säga nej. Va? Vi ser utvecklingen i Sverige, även om vi inte pratar om det idag. Kriminaliteten tar ju över, systemhotande verksamhet. Och Baloo, vad heter han nu? Gunnar Ström, här. Gunnar Ström ja. han, han säger, han pratar om att vi vidtar åtgärder. Problemet är att man springer efter. Kriminaliteten är här, och den går framåt. Det blir värre och värre. Och så vidtar man åtgärder och springer bakåt. Det är reaktioner kort och gott, inga aktioner? Lite grann så här. Ja, nu ska vi ha en stationszon. JPI säger Anna. Vi måste gå före, vi måste ta ett fram, steget framför det här. Och vad, vad innebär det då? Ja, några saker det är ju att, de, för det första tycker jag vi ska ompröva alla medborgarskap. Det är inte samma sak som vi drar in dem. Men de ska omprövas till exempel 10-12 år tillbaka i tiden. Är den här medborgaren som har fått det här nu, värd det här medborgarskapet? Är han, har han dömt för brott under tiden? Har han inte försörjt sig själv? Och så vidare. Nej men då tar man ju in medborgarskapet igen. Då måste du ändra lagar. Men det säger ju EU nej till. Mm. Så att du, det hänger ihop det här att du måste själv ta tillbaka makten till Sverige. Det är ett sätt att gå före. Och då utvisar du. Och du köper fängelseplatser utomlands, säger man. Ja, men koppla det till bidraget. Afghanistan vill inte ta, eller Irak vill inte ta emot sina kriminella som har utvisade. Nej, då försvann det biståndet. Och så hyr vi platserna utomlands och sätter dem där i. Fängelser behöver inte bygga några nya. Med de här åtgärderna så kommer de att tömmas ganska fort. Va? För de ska utvisas. Du ändrar lagar så att alla brott som man begås utav icke-svenskar. Lägsta brottet som domstolarna har att ta hänsyn till är utvisning. Det är ingenting att diskutera. Då behöver vi inte ta hänsyn. Med, utan det är alltid utvisning. Begår du ett brott i Sverige, då är det utvisning. Och sen kan det vara fängelse på olika skador utomlands. Precis. Det kan vara ett, ett annat brott. Jag pratar inte om förseelser nu va. Men hastighetsöverträdelser, alltså vanliga förseelser, bötesbelopp. Det är inte automatisk utvisning. Men jag kan säga att det är fängelse i straffskalan. Det är alltså, du döms för ett brott ja. Och fängelse som straffskalan kan ju vara ett bra mot. Då är det utvisning. På det visst hoppar du framför. Du ser till att fängelsen aldrig någonsin kan servera bättre mat. Än vad man har på, på äldreboenden i Sverige. Sådana saker vidtar du. Alltid utvisningar. Och i förekommande fall. Där man eh, säger att du tillhör kriminellt gäng. Ja men hur kan man fastställa att det är 30 000 i Sverige. Som tillhör kriminella gäng. Varför fängslas de inte? Och varför utvisas de inte? Eller är det tillåtet att tillhöra kriminella gäng? Det, det, då hoppar du för öre hela tiden. Och med med sådana här åtgärder. Skolan och alltihop det här. Sköter du inte det i skolan, föräldrarna ner. Varning. Två varningar, så kanske du blir utvisad. Mm. Det går inte att ha elever som kallar sina lärare för jävla horor och allt annat möjligt. Mm. Eller slåss till och med med lärarna. Ja, då åker du ut ur landet. Mm. Och du, Familjen följer med om du är mindreårig, Det kommer finnas undantag för det här. Det här är några exempel på när du går före den kriminella utvecklingen. Helt, helt enkelt. Va? Och Det finns ju mycket mer att säga om det. Men det är exempel på hur man har missuppfattat, tycker jag de åtgärder som behövs för att komma till rätta med den grova i klimatet Ja, men det här är ju något som kan byggas vidare på. Vi har ju sett till exempel att det har börjat vräkas här och där, alltså familjer där barnen begår grova brott till ja, självklart, exempel. Självklart. Det är ja. ju något som man kan bygga upp på lite ja. högre nivå också ja, här i sådana ja. fall. Och även om du vräker dem nu för till exempel minderåriga barn som begår mycket grova brott, ja då åker ju familjen ut. kommer finnas undantag. Det här, ska vi säga, konsekvenserna av att inte hålla järnkoll på sina ungdomar och sina barn. För, för det får sådana konsekvenser. Så jag är övertygad om att man kommer sätta bättre kontroll på vad ungarna gör. Va? Mm. Än vad man har idag. Alltså du kliver framför utvecklingen av den kriminella vägen. För att stoppa den så måste du hoppa framför den. Mm. Och det, det, det är det här som är så oerhört viktigt att göra det här. Va? Du ska inte tillåta att det står personer som inte finns. Eller, Icke svenskar då, även om de har fått ett uppehållstillstånd. Dra in alla permanenta uppehållstillstånd. Hur kan du tillåta att det står öga mot öga poliser och säger åt dem att jag ska knulla din mamma? Ja men hur kan du tillåta det i ett land. Det är ju utvisning omedelbart va. Mm. Gripa ut. Mm. Och blir du blir du antastad utav det här så ska du använda sitt våldsmonopol som polisen har. Va? Det är det de ska använda. Mm. Militären kan man använda. Det är tillåtet idag. Varför gör man det inte? Och jag menar då inte att man ska rusa in som någon sa och börja skjuta här och där. Utan man kan mycket väl skydda polisen, ambulansen, brandkårens utrustning. Det är en lämplig uppgift för militären. Skydda! Ja vi har ju militärpoliser runt om i andra länder som Carabinieri och så i Italien. Det har ju vi föreslagit på den tiden som jag var där i riksdagen. Att man skulle ha militärpolisen igen, utbilda dem igen. Krigsbasering. de kan man mycket väl använda. Är både polis och militär. Och det är så segt och så viktigt. Men man måste som säga bestämma sig för, ska vi springa efter den kriminella utvecklingen och vita åtgärder eller ska vi hoppa framför? Springa om och säga stopp. Precis, och ja. det är det som saknas i Sverige. Ja. Jag tänker att vi ska runda av delen om EU och EU-valet. Är det några avslutande ord du vill säga just om det här? Jag tror att, ja, att nu har man en chans. Det här är alltså inte riksdagsval som de pratar om att ja, men till riksdagen och så vidare, det är nästa fråga. Det behövs lika mycket, men EU-valet här nu. Försök nu att bortse från att det är mycket partipolitik, utan ställ frågan, ni som lyssnar på det här och kommer lyssna på andra anföranden. Vill vi vara med i en utveckling som minskar nationalstaten Sverige och svenskarnas möjlighet att bestämma själva? Eller ska vi lämna denna elitorganisation som inte har ett dugg förståelse för våra behov, svenskarnas behov i Sverige. Och eh, den utvecklingen måste vi bryta. Det går inte att förändra inifrån. Det är rent bara skitsnack. Vi måste lämna det här och det gör vi tillsammans med, genom att dels gå samman med andra partier som har samma uppfattning runt om. Den rörelsen växer. Var med nu och rösta in ett parti som AFS i EU-parlamentet så vi kan driva frågan. Bara det i sig kommer ju få Ursula von der Leyen och andra att börja fundera på, kan vi verkligen fortsätta den här linjen? Så, att det kommer, så gör det nu, eller sitt still i båten sen. Så att, återigen, stort tack för att du var med här och lycka till nu i EU-valet. Ja, och stort tack ska ni som har sett det här, den här intervjun ha för att ni har sett den. Kom ihåg att följa oss direkt på frihetsnytt.se eller på Rumble, för på YouTube kommer vi bli utrensade förr eller senare för att de inte uppskattar att vi säger det som man säger. Tack så jättemycket och på återseende.